Jag kan känna så ganska ofta nu när vi inte är i den här liksom högsommarsäsongen. Just att jag bara fylls av den här jädrar vad det är roligt att odla. Och så står jag ute bland mina gröna blad och så har jag ingen att dela det med. Och den som inte odlar själv och du vet går med det här ruset förstår inte riktigt var det kommer ifrån. Kan man bli så där hög bara av att odla grönsaker? Känner du igen det? Ja, visst gör jag det. Alltså det är, ja, då skulle man kunna säga att vara odlare är verkligen gå med den här känslan av ensamhet och när man ska försöka dela med någon. Det var ju väldigt tomt och ensamt där i början av min odlarkarriär. Nu har jag ju Therese då, och jag kan dela allt det här med. Det är ju fantastiskt. Och några stadsodlare jag odlar med också. Men nej, man kan känna sig ganska ensam i det där. Men varför känner du den här odlarglädjen så mycket nu på hösten? Alltså, vanligtvis brukar man ju förknippa den med våren, men du känner den nu väldigt starkt. Ja, framförallt under hösten och under vintern, men också under våren förstås, men inte lika starkt under sommaren. Och när jag grunnar på det så tror jag att mycket har att göra med att det är så mycket som är, ja, men du vet den här känslan av att det är omöjligt, att vissa saker inte ska vara möjligt att göra nu när det är höst. Men när jag står ute i mina odlingstunnlar till exempel och så ser jag hur det spirar i oktober, kanske till och med i november, hur saker och ting är grönt i en mängd olika nyanser, hur det sträcker sig efter det sista ljuset som finns eller hur det liksom bara bor in sig i all den här omöjligheten. Då kan jag känna att wow, jag skapade förutsättningar för det här, och då det är då liksom det kryper fram den här euforin på något sätt. Och jag vet att jag kände det jättestarkt förra året i januari. Och det var också när jag var ute i odlingstunneln och spanade in sallad som hade överlevt liksom de allra värsta frostknäpparna. Och även om de senare dukade under så var det sådär. Jag kommer ihåg att jag var inne i köket och jag hoppade. Det är så fånigt att berätta om det här. Och jag var tvungen att ringa till en väninna och bara, jag är helt hög på. Jag har sett sallad. Ja, jag kan också stå ganska frågan inför det här. Liksom, vad är det med odling som blir så? Kan du komma ihåg något ögonblick när du kände så? Många gånger så här på vårkanten när jag satt fröna och speciellt i vintersådarna och sånt där. Eller här inne så tror jag inte att det kommer gå. Alltså, det finns någon slags sån här tanke att nej, det här kommer ju aldrig gå. Liksom. Det kommer inte bli några skördar. Och det händer något med chilin och tomaten och trögan och sånt där. Men, och så står man här vid den här tiden på året, liksom, oktober, november. Och det är bara så mycket mat som finns där ute. Det, som du sa, det fortsätter att spira. Jag brukar fundera på, vad hade hänt om jag hade odlat i ett annat klimat? Det var varmare. Jag hade ju kunnat odla sönder mig kanske. Här blir det ändå något slags vila i det hela. Men vad tror du, för du är likadan, alltså vi är likadana där, vi har ju det här drivet och jag känner ju några andra odlare, jag läser ju några andras bloggar och följer några på Facebook och vi har konversationer. Vi är ju några stycken som har det här drivet som inte lägger av, men vad är det som gör att en del får det här liksom? Vad tänker du med dig liksom? När kom det här drivet in i ditt odlande? För någon gång så var du väl lite mer balanserad i det? Det var ju bara i början innan jag visste bättre. Det var så. Vad kul. Men vet du Johannes, vad jag tror är, har varit min styrka, det är att jag inte har haft så många förebilder. För att jag var fortfarande för liten när min mamma odlade riktigt mycket. Så att då var jag inte så brydd med vad hon gjorde egentligen. Och lite ointresserad och så också sen när jag blev större. Så att jag har inte haft någon förebildsträdgård, utan när jag bestämde mig på allvar för att börja odla mycket grönsaker själv, så var det bara liksom att göra. Och då har jag inte haft någon förebild som jag vet har sått vid exakta tidpunkter eller sådär. Så har den alltid gjort. Som jag möter många som säger nu att ja, men jag gör som min mamma har gjort och hon gör som mormor har gjort. Och då sår man eller sätter potatisen eller vad det nu är för någonting vid den här tidpunkten. Och så håller man fast vid det och klamrar sig fast vid det för att man vet någonting om just den tiden. Men att bara hejdlöst kasta sig över stupet och så kålrötterna i oktober eller vad det nu är för någonting, så är det... Då måste man kanske vara lite våghalsig. Och då, det tror jag verkligen har varit en framgång liksom i min egen odling. Det här att jag har provat själv. Men jag har ju inte alls den erfarenheten som du har. Du måste ju på det sättet ha gjort någonting annat och sen gör något nytt, eller? Alltså jag letade efter förebilder då när jag var så här, från jag var 15 och framåt. Men det var ingen som kunde liksom svara på de här frågorna jag hade. Och,
Och då var det så märkligt att det var ju först liksom efter jag hade gjort värnplikten som jag verkligen fick den här energin att kunna förverkliga saker. Det var som att jag fick friheten åter liksom att ta för mig av livet. Och då bestämde jag mig för att den här trädgården som min mamma hade odlat i, som jag hade sett prunka när jag var liten, den ska jag få att bli lika vacker. Och då brydde jag mig inte om att jag inte hade några förebilder då, som jag hade saknat, utan det blev så att jag kom i kontakt med lite tanter där omkring som gav mig råd, och så började man spinna vidare själv, och så märkte jag att jag vågade ju testa mer än många andra, därför att jag var inte så rädd för att misslyckas. Nu måste jag ställa en lite halvobekväm fråga. Jag är ledsen. Men nu då när du har odlat så himla länge och du har skrivit en bok och du och Therese driver bloggen som går fantastiskt bra och sådär, så att du själv har blivit en förebild för andra. Hur känns det? Alltså det är en märklig känsla, för när jag var ungefär 21 så gick jag in på biblioteket och lånade väldigt mycket böcker. Jag hade en period där jag brukade låna så här allt om trädgården hela årgången. Så tog jag hem liksom så här 95, 96, 97 och så läste jag det på en vecka liksom och bläddrade i tidningarna. Och så stötte jag på den här Nils Åkerstedts böcker, Den biologiska trädgården, som verkligen var en, vad ska man säga, den stora tröskeln att gå över. Jag lärde mig allt från liksom frösådd, hur man gödslar, hur man tänker med skikt i jorden, gräsklipp, organiskt material, mineraler, omskolning, you name it, allt det där. Och sen när jag var på en föreläsning när jag hade en föreläsning i år i Sundsvall, så tyckte jag det var så häftigt, för Nils Åkerstedt är ju därifrån. Och då var det en i publiken som sa att, men du är ju som Nils var för dig, så är ju du för mig. Men det var svårt liksom, jag fick så här lite gåshud, men samtidigt kändes det märkligt, för man känner ju fortfarande att man är liksom på ruta ett. Jag har ju mycket att lära hela tiden, eftersom jag hela tiden vill lära mig, men det var en snurrig känsla. Men för att återgå lite grann till där vi började, det här med alltså glädjen, upptäcka lusten, kärleken till odling och så. Jag tänker att vi oftare i den offentliga diskussionen och samtalet som handlar om odling borde prata om det. Snarare än att snöa in oss liksom allt för ofta på de här odlingsspecifika faktagrejerna. För jag får ganska ofta frågan från journalister till exempel om vad är det som gör att folk hänger fast vid den här trenden? Det är många som pratar om en trend att odla till exempel. Vad är det som gör att folk fortsätter, att det är så himla hett nu? Och jag kan inte se det på något annat sätt än att folk faktiskt tycker att det är jäkligt roligt att odla. Och om det är liksom det som får oss att vilja sätta spaden i jorden år ut och år in, varför pratar vi inte mer om det? Alltså om glädjen att odla. Ett sånt här samtal som du och jag har haft nu, det bara liksom spritter i kroppen och jag blir jätteglad bara av att prata om det. Vad tror du? Oj. Den vanligaste frågan jag får, det är liksom, nämn tre saker som är lätta att odla, och den är jättesvår att svara på. Så här. Det beror ju på vilken man är, vilken person man är. Och vilken säsong man råkar vara i. Ja, precis. Men jo, jag håller med dig. Det är roligt, men som jag ser många nya odlare som kommer idag liksom, som är strax över 20, som har väldigt mycket energi och vill börja odla, de har ju en helt annan ingång i det. Där kanske inte från början är glädjen, utan där är liksom mer en dystopisk syn på framtiden, att vi måste skapa vår egen mat, för en vacker dag så kommer jorden gå under och då måste vi föda oss själva och vår familj, för vi har inga resurser i samhället som tar hand om det. Men i det spelar ingen roll om det är den ingången, när man väl träder in på odlingens stig så blir man ju hooked av glädjen att få odla, så är det ju. Men och den glädjen går ju inte riktigt att förstå heller. Jag tänker ofta att det är som att liksom beskriva för någon hur det är att vänta barn eller vara med vid en förlossning. Det går inte att föreställa sig förrän man har varit med om det själv. Och om någon sa till mig för 20 år sedan att du vet, om 10 år då ska du börja odla jättemycket grönsaker. Du kommer bli helt förälskad. Du kommer vilja sova i en hängmatta i ditt tunnelväxthus, så skulle jag säga lägg av. Mm. Och sen så står man där och är helt, jag känner mig helt uppslukad. Helt sådär, ja, underbart förälskad i att odla.